Hej. Hej. Per Oskarsson. Hej. Tjena. Vad är det då, inbrott? Ja, Thomas Bolm. Nej, det var... Eisenhower! Eisenhower! Fy fan, åker du med här tunnelbanan? Rödhåriga apa. Där går han! Där går han! Där är hon! Fläskkäft! Där kommer hon! Där kommer hon, kvinnan av idag. Vad heter du? No comments. Vad fan, det är jävla sus och luktar sälodling. Nu är jag lite ledsen för jag är alldeles ensam här på Bagarmorsens... Vad är det för jävla station så jag är då? Vänta, jag ska bara gå hem och kolla vad det är för jävla station jag är på. Kärrtorp. Jag är ensam. Jag kommer ihåg min sexuella debut förresten. Jag var nervös. Jag var alldeles ensam. Det var jag i höghanden. Så känner jag mig nu. Vad ska jag göra nu? Hjälp! Hilfe! Help! Help! Hilfe! Hjälp! Ollon! Säl! Björn Ulvaeus! Björn Ulvaeus! Tomt. Tomt. Tomma jävla hus. Jag höjer mig upp. Jag höjer mig upp. Här så får ni se. Titta. Det är så tomt så. Jag är alldeles ensam som jag sa. Titta. Det lyser lite hemtrevligt hos vissa där nere. Kanske någon som... håller på att snuska sig. Jag vet inte. Någon som tar någon på grejen. Här står jag. Halvfjong. Nej, inte kul. Men det. Red Light Bandit. Hej, vad heter du? Kerstin Hansson-Rey? Nej. Vad heter du? Alltså, vad heter du förresten? Vad heter du? Varför ska jag säga det? Nu bara säga ditt namn. Varför? Varför? Jo, det är alltid trevligt att veta vad det heter, som att det säger apan eller sånt där. Så, förstår man vad det heter? Va? Kerstin. Kerstin, ja, de alltid vill veta. Hej. Tjohopp! Fallanla! Din gamla vittoppade champinjontant! Har du ute och plockat champinjoner idag? Hej. Vad säger du då? Som ni ser så är man utanför Café Opera nu. Och... här. Hon brud. Tjena. Nu kommer jag ut från herrtoaletten. Här sitter hon i kassan. Hej. Jag tänkte fråga henne att ta dörrvakten här. Har du lust att hjälpa mig med saker? Självklart. Schysst, schysst. Alltid gud. Du tar en så här och så hänger du på en vaxen där uppe. Sådär. Håll den där. Du ser mig va? Ja. Så öppnar vi dörren. Ska alltså dansa här utanför bara lite. Ja. Så med. Och nu är det vi. Tjena. Kan du bara hålla in här, Bo Renberg? Ja, jag kan hålla in. Så, så. Filma. Så. Ja, filma lite. Tack, det är alltid schysst att folk ställer upp. Jag gillar det. Va? En stor applåd för dörrvakten. Va? Tack så. Va? Det är fruktansvärt. Va? En stor applåd för det här dubbe. Nu ska jag med 2000 spänn. Ja, här sitter de som har stålar. Själv får man åka i boskapsvagnen. Håll käften här bakom. Det är ganska mycket skog just här utanför. Jag tror att det är nästan så att man har hamnat i Småland. Där uppe ser vi en bonde. Jag tror att det är där uppe Mats Rådberg ska uppträda imorgon. Det ser ut att vara en stor scen. Mats Rådberg och runkarna. Tjena jävlar. Nu är jag inne i 36an. Är det någon här som kan ta hålla i kameran bara? Vem vill göra det? Ska jag det? Ja, gör det. Ja. Och så är det bara titta på mig och dokumentera allting. Jag har faktiskt fått order om att... det var hålla i sig. Ja. Jag har fått order om att skrika ut Norrköping i den här telefonen här uppe. Säg telefonen. Det här är telefonen. Vad ska jag säga? Jag säger bara Norrköping. Ja, säg vad du vill. Säg vad du vill. Lyfter där, trycker in knappen under. Tryck in knappen under. Ja, du får koncentrera
Mina damer och herrar och mina damer och herrar. Vi kommer just nu anlända till Norrköping och alla kalenderbitare ska kännas hjärtligt välkomna till Norrköping och jag själv. Jag heter Micke Dubois. Tack och hej och gärna med sig nästa gång för det är väldigt trevligt. Vi har goda mackor i år också. Kolla ut i Norrköping. Där ser man hon som tog in herpes i Norrköping. Vad fan, där är hon. Fan vad du skrattar. Jag har fått backstage-pass. Ja. Hej, är det sant att du tvättar hår i musselsbad? Ja, jag ska göra det där varje dag. Ja. Fina tänder en gång får vi vita också. Karl-Oskar! Jag töjar inte längre! Jag är sån nu igen! Ja, han är som fattar. Hej! Där är hon! Hej! Hur känns det att åka tåget? Jättebra. Ja, det är härligt. Håll på och larva, vi bara skojar! Värre ska det bli. Du går där borta, du vet. Då vet du, kan slänga sten någonstans. Hej. Fina glasögon. Va? Va? Får vi Sky Channel på den där? Här kommer jag igen. Vart på toaletten? Ska du vara välgörande om du har trygg när du kommer i alla fall? Förlåt? Vad välgörande om du har tryckt den där du gav. Det ska jag ta och göra nästa gång. Ja, det, jag känner igen dig. Ja, mycket väl. Påminner min farsa innan han... Där är jag på omslag av Zeta. Jaha, det är tokeria. Vi närmar oss just nu Mjölby och vi går av där de som ska gå av. Hej. Hej, Mjölby. Så här kan det se ut på en solig dag. Jag går fram och kollar här i häcken om Janne Halldorf är här. Han brukar ju botanisera i Lamblom. Nej, jag ser ingen Janne Halldorf någonstans. Jag ser tåg, jag ser människor. Där går människor på väg hem. Hej, hur känns det på väg att gå hem? Ja, det känns bra. Ja, det är bra. Frugan väntar hemma med potatis och brödkavel. Jag bor inte i Mjölby, men... Jag kommer från Linköping. Dina tåg igår. Persson, hej grabbar. Hem och skjut sångläraren. Hej, välkomna ombord på SJ. Vi är stolta i år. För att vi har fått nya däck. Det var gemisligt att ha er med. Vad sa du? Det var gemisligt att ha er med. Ja, det är kul. Hej, ursäkta, men jag är här och vet du vad? Om Ebbe Karlsson bor här i Lund. Det kan man göra. Prata högt som man hör i mikrofonen här. Jag vet inte om han gör det, men jag tror inte han bor här i Lund. Hej, hörde nästan vad du sa, men vi översätter det sen. Vi har en från Turkiet som kan hjälpa. Så det finns några höfthållare för mig här? Då? Nej. Eller några gamla Bolivia-säckar? Så när man fraktar kaffe i kan jag ha. Tjena. Tjena, jag ser att ni har massa barn. Vadå? Det har sett en massa barn. Jaha. Trevligt. Jag har själv tre barn. Ja, en av varje. Ja. Hej damer, hur mår ni? Det är glasen bra. Det är trevligt att bo här i Lund, va? Vad sa du? Trivs ni här i Lund? Ja, jag har varit här sedan 36. Oj. Jag trivs mycket bra här. Ja, det är trevligt. Ja. Det är bra. Hej, ska ni hem och käka kakor och bullar nu? Vad sa? Ska ni hem och käka kakor och bullar nu? Nu ska vi hem och äta middag. Jaha, hälsa på ågen. Hej. Trevligt. Man kan vara trevlig också, det kunde jag visa där. Sen jävlar, skulle ni göra en rolig grej framför kameran? Framför kameran. Vadå? Gör något roligt framför kameran, säger jag för fan. Något roligt? Ja, hoppa! Ja, det var ganska kul. Hej. Konstiga föräldrar måste ha en orangutang i släkten. Va? Hej. Hej, jag tänkte fråga en sak här. Vad fan är det här? Det är mest lik... Ingvar Olsberg tycker jag. Så har vi... Här var Ingvar Olsberg, säger jag. Här. Tjena Ingvar. Varför var det inte så många som kollade på ditt program för? Sen sändningstid? Ja, det är bara för att jag snott programidén i jävla flint. Hörru, hallå där, hörru. Du med sköldpaddsnacken där. Sköldpaddsnacke? Skulle du kunna svara på en sak? Vet du, kan du säga en siffra mellan 1 och 10? Jag? Ja. Ja, 7. Åh, du skulle lätt kunna bli polis. Duktigt. Kan bli kommissarie också. Kom du på dig själv? Nej, jag kollar på mig. Man kollar på mig och så liksom... Otroligt, här i Malmö, här finns det intelligens. Oj, jag blir helt förstummad, jag stänger av. Ja, det, ja. Jag vet inte vad ska jag göra. Jag blir så yr.